Enligt en undersökning från HUI Research så är det så många som var fjärde svensk som för in starköl i landet. Vad säger du om det? Ja, jag är inte så förvånad, för att vi ser ju en väldigt stor införsel av alkohol över gränserna. Hur går det här till? Det finns olika sätt. Alltså, det ena är ju att man som privatperson åker ner till företrädesvis Tyskland och köper sin legala ranson. Då. Eller det finns ju inga ransoner, utan man köper för privat bruk. Och så länge det är för privat bruk så finns det inga begränsningar. Utan det är där skiljelinjen går. Och det är många som gör det, antingen att man åker då själv eller att man åker en färja och sådär. Det andra vi ser är ju de som mer eller mindre yrkesmässigt sysslar med införsel frekvent, och då blir det illegalt, alltså, för det är inte för eget bruk, utan man tar in det för att sälja vidare. Och i ganska stora kvantiteter och ganska ofta, som sagt. Och sen har vi också busstrafiken, alltså att man åker ner med turistbussar under sken av att det är en vanlig shoppingresa, men då finns det en organisation bakom som då tar hand om alkoholen och sen säljer den vidare. Och de här personerna som åker med i bussen är bara mer eller mindre målvakter då, för att täcka upp så att det ska se ut som om det är en legal införsel vid gränskontrollen. Hur kommer ni åt det här? Alltså, det är genom ett arbete med att göra kontroller antingen vid gränsen. Vi har också befogenheter att göra så kallade punktskattekontroller på väg. Och det gör vi emellanåt, och vi har ju också en möjlighet att göra kontroller på lager där alkohol förvaras som har beställts via internet. Det är inte förbjudet att beställa alkohol via internet. Däremot så måste den beskattas om den ska in till Sverige. Och det är väldigt få som gör, och det är många av de här sajterna som inte heller upplyser om det. Och den alkoholen omhändertar vi då och gör en skatteutredning. Och det kan vi då alltså göra på vissa lager också där sån här alkohol mellanlagras. Vad är det värsta exempel du har sett under din tid när det gäller införsel? Ja, det finns ju väldigt många, men alltså det är ju när man ser, det är egentligen hela bilden, alltså de här som yrkesmässigt gör detta flera gånger i veckan kanske, fyller sin bil och åker fram och tillbaka med detta. Samtidigt så kanske man utnyttjar våra socialförsäkringssystem. Det här blir ju en svart ekonomi, inte bara att man undandrar skatten på själva alkoholen som förs in, utan även då den verksamhet man bedriver när man har sitt eget lilla systembolag. Och kanske allra värst är väl det också att man har inte spärrarna med åldersbegränsningar och så. Det finns ju tyvärr många ungdomar som kommer åt alkohol den vägen.